Nordbygg på Stockholmsmässan är Nordens största mötesplats för bygg- och fastighetsbranschen. Den går av stapeln vartannat år och förr om åren så har den lockat uppemot 50 000 besökare. Ja, då så befinner vi oss på Nordbyggmässan här och det är första dagen idag. Portarna öppnades klockan 9 i morse och jag står här med projektchef Peter Söderberg. Hur känns det hittills? Väldigt förväntansfullt och roligt. Det här är ju nu finalen på 2 års förberedelser som vi ska bränna av på 4 dagar. Jag brukar ju beskriva det som ett fyrverkeri nästan. Jag är jättespänd och ser fram emot de här dagarna verkligen. Hur har mässan förändrats genom åren? Den har blivit ännu viktigare tror jag som en branschmötesplats. Man har vidgat perspektivet från att vara bara utställning av produkter till att också innehålla väldigt mycket kunskap. Kunskapsutbud och att branschföreträdarna använder det här som sin plattform för viktiga frågor och ämnen. Och där är vi med då och tar initiativ till att de för fram det här just på Nordbygg. Då. För här är ju en unik samlingsplats för branschen. Hur många utställare är det här i år? Vi har över 900 utställare, 830 montrar och sen är en del montrar i samutställare. Vi har över 200 utländska utställare. Och det är intressant. Det är en tydlig trend då att vi blir mer och mer intressanta för utländska företag och även för utländska besök. Det ökade ju rejält redan förra gången med utländska besökare. Har du några personliga favoriter här? Något som är särskilt spännande just i år? Ja, vi har ju... Alltså jag upplever ju att det här med digitalisering och IoT som man pratar om, det kommer ju in även i den här branschen. Som annars man brukar prata om att den är väldigt konservativ. Men det kommer ju med stormsteg att komma in i byggbranschen också. Och nu är det lansering för en ny plattform som man kallar för Nordic Contech. Som Svensk Byggtjänst har tagit lite initiativ till tillsammans med en organisation. Och där vi som från Nordbygg är med och stödjer det här initiativet. Då. Och här får man ju liksom ett möte mellan den digitala eller IT-världen kan man säga och bygg på ett annorlunda sätt. Det ska ju vara en plattform för innovativ utveckling då, som har bäring på byggande. Och det är jättespännande. Bra, då får jag tacka dig Peter. Lycka till idag.